Hej och välkomna till det här samtal med konstnärerna Frida Petersson och Ingela Irman. Idag befinner vi oss mitt i Frida och Ingelas utställning På fågelns andedräkt som pågår till och med den 29 april här på Åstorps konsthall. Ingela och Frida finns med oss via länk. Utgångspunkten för vårt samtal är att prata om Frida och Ingelas utställning, men också det som föranledde denna. Då de genom nätverket Den platta jorden var inbjudna till residensprojektet På spaning efter ska ni att bo och verka i Åstorps kommun en månad under 2021. Vi som arrangerar detta samtal är en del av Platta jorden som är ett regionalt nätverk för konstnärligt utforskande av Skåne. Mitt namn är Jenny Kaljokuljo och jag är konstansvarig i Åstorps kommun. Och med mig sitter Julia Björnberg som är intendent på Ystad konstmuseum. Förutom våra organisationer ingår även Malmö konstmuseum, Röstånga konsthall och Körnedala konstverk i nätverket. Utöver residenset som skedde på vardera platser under 2021 genom På spaning efter ska ni kommer Den platta jorden i år även att arrangera konferens och trycka en publikation om projektet. Då ska vi se här. I april 2021 så kom ni till Åstorps kommun till en liten stuga i Kvidinge med önskan från vår kommun Åstorp att konstnärligt utforska platsen, vilket inte är någon lätt uppgift för en månads vistelse. Hur kändes det? Hur var det att komma hit? Hur gick ni tillväga? Ja, vi var glada att få komma ut. Vi bor i Malmö och få komma till nära naturen en vårmånad. Det såg jag fram emot. Vi trivdes i vår stuga. Men sen var det ju svårt det här med att... Alltså det kändes väldigt mycket som att vi var inbjudna av en kommun. Och kommunen den är ganska abstrakt. Om man liksom bor i en stuga i Åstorp. Så vi... Ja, vi visste inte riktigt hur vi skulle ta oss an det. Men gav oss hän. Ja, och att... För mig var det också mycket att jag hade skaffat en bil nyligen blivit med bil i Skåne och bott i Malmö en period. Och att det var som att Skåne precis hade öppnat sig för mig lite. Att jag har varit så mycket bara i Malmö. Och det här blev också en chans att se en annan del av Skåne som jag aldrig hade besökt innan heller. Vilket var spännande att ta sig ut från Malmö och se hela landskapet. Ja, vi hade ju inte som ett projekt eller någonting vi visste att vi ville ägna det här residenset åt, utan vi hade en väldigt öppen inställning till inbjudan och ja, men tänkte att den här månaden får vi se vad som blir av. Och det tänker jag att alltså, så var det verkligen. Att vi visste inte vad vi letade efter, men vi letade ändå. Vi var runt och kände in platser. Och... Mm. Jag tänker alla de erfarenheter som ni gjorde då har ju kanske på ett sätt materialiserats i den här utställningen. För det är, som jag förstår det, bara verk producerade under den tiden. Eller i relation till era erfarenheter när ni var här. Ja, i relation till våra erfarenheter när vi var där. Sen så har det producerats i efterhand och några under tiden när vi var där. Men det är väldigt spännande för mig som träffade er då för nästan ett år sedan. Och sen nu att se, vad ska man säga, de gesterna som har kommit av det i det här rummet. Jätteintressant. Jag tänker under er residensperiod, för det var ju... Det är ju svårt att komma till en ny plats. Upplevde ni några hinder? Jag tänker, vi får ju också nämna att detta var ju mitt och fortfarande är. Vi är ju mitt under en pandemi. Vi som arrangörer upplevde ju många hinder. Vi hade ju önskat att ni skulle träffa alla boende i Åstorp i princip. Men detta gick ju inte. Hur blev det för er? Upplevdes pandemin som ett hinder? Eller ni fick ändå liksom, ni var ändå tvungna att söka era egna vägar i alla fall? Ja, alltså vi var ju införstådda med att det var en pandemi också från början på något sätt. Och att vi är ganska
också lite blyga personer. Och att vi sökte ju kontakt med ganska mycket folk ändå, tycker jag. Så det är svårt att säga vad det skulle varit utan pandemin också. Men vi sökte, drog liksom i de krokarna vi tyckte kändes naturliga för oss. Och det kanske hade sett ut på ett annat sätt annars, men det var inte som att någon sa nej heller på grund av pandemin. Nej. Det var också för oss att vi träffade varandra under det här residenset. Mm. Jag tänker att det också är en stor del av det här arbetet. Att vi lärde känna varandra för 2 år sedan i Malmö. Men har inte jobbat ihop på det här sättet förut och ville det. Så vi behövde också närma oss varandra samtidigt som vi närmade oss Åstorp. Mm. Det är väldigt spännande. Hur gör man det? Hur finner man ett språk tillsammans? Det är ju väldigt individuellt. Förstås, men jag bara tänker, fanns det någon strategi ni tillämpade, eller det var bara ett, liksom att ni var i den här stugan och man var tvungen att lära känna varandra helt enkelt? Mm. Ja, i stugan blev det ju, men då är det väl mer ett samtal som börjar i stugan och trevande. Vi hade den här, vi gjorde en tipspromenad också. Och det var det första vi började, att det var ändå något vi hade som ett mål under den här vistelsen att göra färdigt under perioden. Men också att det, ett samtal mellan oss då. Ja, men alltså det var ju väldigt fint att bo ihop. Och det var inte som att det var ett stormigt lärkännande, utan vi ville det här båda, eller jag ville det verkligen. Och det är roligt att söka efter något. Den här sökande känslan gick liksom igenom. Jag tror att det är därför också vi upplevde Åstorp som så undanglidande och svårfångat. Därför att vi inte heller hade vad vi hade. Liksom. helt klart för oss. Jag tänker att det är också en diskussion som har fortsatt. Och det är väldigt genomgående i utställningen. Så man ser också att det här samtalet mellan er. Och att det liksom... att det genomsyrar hela er metod när ni bygger upp utställningen också. Jag tänker med det här med vikgubben och så. Skulle ni vilja berätta mer om det? Ja, men det började ju med att vi skulle skriva en text till publikationen Platta jorden. Då skrev vi en text med gemensam avsändare. Det är också ett upplösande liksom, arbete. Där vi får lära oss liksom förstå hur vi skriver. Det gör man ju på ett så eget sätt. Liksom, och ändå göra en... Men det var ganska... Jag ville verkligen inte att vi skulle göra 2 olika arbeten. Utan att det skulle gå ihop. Liksom. Men vikgubben... Ja, det började med att vi var på en workshop i Stockholm. Som handlade om kollektiva arbetsmetoder. Där vi fick skriva ett tal tillsammans. Med personer vi inte kände. Och skapade ett tal genom vikgubbe-metoden. Och sen så efter den kursen så träffades vi en helg här i Malmö. Och skulle komma fram till lite vad vi skulle göra. Och då var det som att vi bestämde oss för att tillämpa den metoden. Och då hade jag påbörjat ett arbete med en påfågelfot redan. Och innan ni hade kommit hit till Åstorp. Nej, det var innan det var innan jul någon gång var det, när vi hade tänkt börja arbeta inför utställningen. Och då kom vi på det att vi skulle börja använda den här metoden och att Ingela skulle svara på min fågelfot. Och att vi skulle börja höra av oss till varandra veckovis och berätta om vad man hade gjort i sin ateljé. Ganska liksom... Det kunde vara vad som helst egentligen, och att det byggde på att man skulle berätta vad man hade gjort och inte visa inga bilder eller sådär, utan det kändes mer spännande att prata. Och det blev väl också ett sätt att fortsätta lära känna varandra. Det har varit mysigt och liksom att nu hörs vi varje vecka och har ett samtal om vad man har gjort och om andra saker också. Det växte också fram hur den här vikgubbe-metoden blev, men för det här att vi inte visar bilder, det hade vi verkligen kunnat gjort, men det var på något sätt blev man friare av att bara få höra. Ja, men den är typ så här stor. Allting blev ungefär så här stort. Och vilka material. Och berättelsen kring verket. Mer än vad man själv tolkar in i det någon annan har gjort. Så att vi följde liksom
den här bakomliggande anledningarna till att göra någonting. Och, som ibland kanske var lite påklistrade och ibland, eller inte påklistrade, men Frida kanske gjorde något som hade med Öland att göra, ett barndomsminne. Och då tog jag vid i det, och eller bröt mot det. Alltså att man, det här vi skriver om i texten också, att vi har gjort att något blir till i relation till något annat. Det var liksom ett sätt att skapa en relation mellan våra processer. Mm. Och så satt vi i varsin stad, så att vi kunde inte praktiskt liksom jobba i samma rum. Mm. Men att vi ändå ville stöta oss mot varandra. Jag tänker också på en annan metod som ni nämner också i texten och här utställningen, den här, som ni också kommunicerar via utställningens bild, den, när ni har på er de här trattarna som liksom nästan ser ut som, ja, men sådana trattar som hundar har efter operationer, eller vad det var min association. Liksom det ska både skydda mot någonting men också så här öppna upp, och att ni befinner er i det som ni kallar för trattstadiet och tar emot och processar. Så skulle ni vilja utveckla lite grann kring det och hur den metoden växte fram och vad den har gett? Det var väl mer en metod under residensperioden också. Att när man kommer till en plats så att man inte har en aning om vad man ska... Att vi vet att vi kommer fortsätta jobba med det här och vi har ingen aning om var vi ska börja eller något sånt där. Utan att det då är att ställa sig öppen inför precis allt. och att ja, bara skölja sig över av den här kommunen. Och hoppas att något ska gripa tag igen. Ja. Och göra sig själv till behållare för allt det där som man är med om. Och stå ut med att inte veta vad man ska göra utav det. Det är ganska stressande eller arbetsamt att vara lost under en längre period. Man vill gärna veta vad det ska bli av allting. Och nu var vi ju två också, vilket gjorde att man inte heller kunde bestämma sig allt för fort, utan det behövde ta den här tiden när vi var, ja, gick omkring med den här upplevelsen. Trattstadiet, jag tror det var du som sa det eller hade det ordet. Det är en ganska rolig bild också, tänker jag, att alltså man kan verkligen känna, eller man kan känna hur den där tratten sitter där och när man går genom ett landskap, och kanske också inte värdera så mycket olika upplevelser utan låta dem vara där och känna hur de känns. Det är väl något där man ser ingenting men tar in, ja, just allt på något sätt. Man är också förblindad på ett sätt. Ja, man är verkligen liksom förblindad och syns inte heller. När vi gjorde den där affischbilden först den, när vi lämnade in bilder till publikationen, då gjorde vi ett Photoshop-montage med sådana där trattar på den bilden som togs utanför Kulturhuset Björnen av oss, där vi är liksom, nu kommer konstnärerna till Åstorp. Vi kändes lite som ett spektakel också, att vi var där och visste inte vad vi gjorde, två vuxna människor som inte vet vad de håller på med ganska många veckor. Och att vi skulle komma till Åstorp som något abnormt, liksom, något som var utanför det normala. Vi skulle rikta en magisk blick mot Åstorp och komma med sanningen. Det är ju inte, men det kändes ändå lite som att det var det som låg på våra axlar. Att vi själva är med på affischen, att vi verkligen är två personer. Det leker lite med den bilden av konstnären också. Jag tyckte också att det kändes viktigt att i utställningen där vi har ju lämnat de här objekten där och gått därifrån, men att det är ändå två personer som har gjort det. Att vår närvaro skulle få fortsätta finnas, och att det är de här två vanliga människorna, men med trattar på, som står bakom det här och har varit här. Någonting som jag funderade på, min högst personliga snurr på det hela, för att jag tänker att trattar, det kan ju också vara någonting som man riktar in sig, som man använder som kikare eller som hörapparat man hade förr. Och vänder man de här trattarna upp och ner så blir det som berg eller höga. Och det finns ju berg och höga med i utställning och i era tankar. Det finns Söderåsen och sen så finns det Slagghögen i Nyvång. Och sen så finns det ju den här valen då,
som ruttnade utanför Ölands södra udde. Och så funderar jag på, när ni liksom riktar in er på Åstorps kommun och ni gjorde den här avstickaren till Öland, var det liksom på något sätt en metod för att kunna överblicka det ni var med om i Åstorp, när ni var tvungna liksom att, när ni kände att ni vände hem, eller vad man ska säga, till Kalmar eller till Öland, till Småland? Kom ni med förnyad kraft, eller är det min högst personliga åsikt, eller var det någonting som ni hade i åtanke, att man behöver kanske åka till något ställe eller åka till något hem för att kunna överblicka en annan plats? Alltså i efterhand kan det nog bli så, men just där och då så var det väl att, eftersom vi båda är därifrån, så är det också att när vi pratar mycket så pratar vi mycket om Kalmar eller Öland, och det bygger också upp en längtan hem typ. Och att du ville kolla på ett hus på Öland. Ja. Så det följs ju också som en, och att det fanns en val där och vi hade hört talas om det. Och så det följs ju också som en slump att vi bara, nej men vi åker och kollar på det här huset och kollar på valen. Men så var det ju. Men berättelsen är bättre om det är att vi vallfärdade till valen i våren. Och att vi körde den där vägen, väg 21 österut, och fortsatte ännu längre österut. Och att det där berget av ruttnade däggljuskött var där, och vi liksom blickade ut över det som ett berg, eller en hög i en annan riktning. Mm. Ja, men det där, det skriver ju om i texten också, det här med att fuska. Det där var ju verkligen ett fusk. Alltså. Vi smet från jobbet och åkte till Öland. Mm. Men det kanske är viktigt att göra det ibland. Det här att vara duktig och göra rätt och göra sitt jobb. Och, när gör man det egentligen? Nu är valen med i det. Det är någonting med den här gränsen och hur man ska behandla den där gränsen. Eller avgränsningen och skillnaden mellan att ha en rutin och att bryta den. Att längta hem. Man måste vara borta för att få längta hem ibland. Och också, vad är hem egentligen? Alltså, vi har väl tre punkter. Liksom. Vi kommer från samma gata i Kalmar. Så Kalmar, Malmö och Åstorp blev någon slags triangel också i vad man känner sig hemma. Och skillnaden på vad man liksom har, att ha vuxit upp någonstans, det tänker jag mycket på. Och kan identifiera mig med de första människorna i Skåne. De som kom från Danmark när det fanns här ripa och kärrsköldpadda. Att de, precis som jag, föddes inte i Skåne utan kom dit och slog sig ner för att det fanns anledningar att göra det. Och sen möter vi och jämfört med alla skåningar liksom som kommer från den här platta jorden och har den som sin, att det är... Ja, det är någon skillnad när jag kan avundas den förankringen liksom, till den jord som man bor på. Mm. Ja. Jag tänkte lite på den öppenheten också på något sätt, att ni inte hade en färdig bild av vad som skulle göras eller produceras eller liksom åstadkommas, vilket ju inte heller vi från nätverket, utan det var ju att hade som någon slags krav mot prestation, utan det var ju liksom att befinna sig på en plats. Och just så här som du säger, att det finns ju verkligen, vårt samhälle är ju oerhört uppbyggt av prestation och att man ska liksom vara i de här rutinerna och åstadkomma saker och sen vara nöjd över det, och sen ska det bli någon slags värde som rullar på. Så det är verkligen intressant att man själv, som ni säger, så här, nu fuskar vi. Men så här, vad innebär det att verkligen så här, försöka få fatt i vad är det för någonting? Och vad är de här geografiska gränserna? Och det är lite det, tänker jag, som vi... Varför vi har startat det här nätverket är också för att vi har de här själva problemen på de respektive platserna vi jobbar på för konst i Skåne. Att det är ganska styrt. Det finns väldigt mycket förväntningar som är outtalade. Alltså, men också uttalade, till exempel i Ystad så ska jag och mina kollegor köpa konst som har en relation till Skåne, till vår samling.
Och det blir ju en del av konstproduktionen som förhåller sig till det och infrastrukturen. Och det finns ju jättestora problem med det och möjligheter såklart. Men att så här, jag kan själv också verkligen få syn, försöka lära mig, tänker jag, få syn på vad är det som är när man fuskar. Det är väldigt produktivt att fuska, var kanske min slutledning. Bra att ni åkte till Valen så, och tittade på ett hus. Alltså det var verkligen, det finns ju så stora, ja, man tar på sig liksom stora boxar själv också och förhålla sig, även när man inte behöver det. Så det är verkligen, det har varit spännande att så här, följa era tankar och ert förhållningssätt och era metoder i detta. Ja, den ingången till residenset som du beskriver med, alltså frågan om vad är skånsk, den hade vi ju med oss i residenset. Jag tänker att den räckte också för att börja arbeta. Alltså vi behövde inte göra något eget projekt inom det, utan den här spaningen efter Skåne var jag också intresserad av att göra. Mm. Jag bara tänkte, när vi ändå är inne på det, så här, för jag tänker, sen ska vi också prata mer om er utställning och så här, materialen. Och, men jag bara, har ni några andra reflektioner kring just den residens, ja men kanske lite speciella residensformen, eller? Det var väldigt speciellt att komma till Åstorp, både med den totala öppenheten och förståelsen för konstnärlig process som kommer från nätverket och Jenny. Och parallellt med den läsa och få kommunens syn på, eller hur den här vistelsen formuleras från kommunens sida. Och jag tror också vår utställning har liksom, eller arbetet har kommit till i det spänningsfältet mellan så som det presenteras liksom på kommunens hemsida och formuleringar i kontraktet som vi läste, och det faktum att konsthallen är på biblioteket, att vi hade lokal på kommunhus eller kulturhuset Björnen. Mm. Att men det tror jag var en det satte sin prägel på hela arbetet, det spänningsfältet. Ja, jag förstår verkligen. Kan vi se om vi går tillbaka till visningen? Ja, nu är det konsten. Så tänker jag, utställningen rör sig fritt mellan performance, installationer och text. Och i den här fantastiska utställningen så möts besökaren bland annat av en stor grå fågelfot av tyg och trä, en skumgummigrädd tårta i flera lager och ett jordigt pinskelett. Men man kan också få ta del av er text Varje berg har en ande och olika filmklipp då. Och de här performancen som man kan se på Åstorps konsthalls olika digitala plattformar. Där ni interagerar med de här olika objekten som finns i konsthallen idag. Och min fråga är väl då, hur utarbetar ni de här olika lagerna? Liknar er arbetsmetod som ni hade gemensamt era vanliga arbetsmetoder? När ni arbetar på egen hand? För mig har det varit väl ganska annorlunda mot hur jag arbetar på egen hand. Det har varit mycket snabbare. Eftersom jag har haft den här vikgubbe-metoden så har det varit mycket komma på en idé snabbare och börja jobba med den snabbare för att jag sen ska kunna ge den vidare till Ingla så mycket. Och det har fått liksom en annan form. Jag har jobbat mer platt innan. Och det har fått en annan form än vad jag brukar jobba i det här projektet. Jag brukar inte veta så lite när jag börjar jobba som jag har gjort i det här projektet, och det känns som ett privilegium att inte veta så mycket som jag har gjort. Jag kom från att några år har liksom jobbat mycket så med produktioner där man realiserar en idé, kanske till ett gestaltningsuppdrag, eller också kanske tidigare också behövt veta när jag jobbar med materialen vad det ska bli i slutändan, och liksom hålla det väldigt samlat. Nu har vi, tyckte jag, det var så roligt att hänga till exempel. Det brukar jag aldrig lägga så mycket
eller ja, jobba så mycket i, utan jag brukar liksom bli det blir i mitten, och så har det sin titel som är det är. Men det här är mer ett, liksom, ett vävande, och saker står i relation till andra saker, och det som du har gett upphov till förstår jag också inte helt fullt, utan det är också sådär, ja, men ett det är en ost med många hål på något sätt. Mm. Eller en rök som skingrar sig, men som ändå har stannat i den här konsthallen ett tag nu. Mm. Och blir till där. Och som att vi har det här, att titlarna på de olika grejerna som är i konsthallen, det har varit fint att få dem att kännas rätt, liksom, och i förhållande till varandra. Och det vi gjorde där. Och att vi inte vet riktigt var det ska landa på väldigt, väldigt länge. Att vi har haft de här grejerna och att vi har börjat göra saker. Men det har varit oklart om det skulle finnas i konsthallen sen, eller om det skulle bli en film. Eller alltså, så att... Och det, känslan är liksom att de här sakerna har uppstått ur tomma intet. Mm. Och så är det ju kanske när man gör konst. Men det här är verkligen att de liksom har uralstrats ur en period. Att, och nu finns de, och att det faktiskt har blivit Åstorp. Alltså nu är vi de här konstnärerna som har riktat våra konstnärliga blickar mot Åstorp och gett vår bild av det. Och den är sann, fast den är väldigt osannolik. Men den är sann. Jag tror på mig själv ändå. Ja. Jag tänker att något som är spännande är ju ert arbete i förhållande till Elsa Graves verk Påfågeln, som jag förstått var som ett form av startskott för ert arbete. Och ja, är ni bekanta med Elsa Graves verk sen innan? Ja, någon månad innan vi kom till oss ja. Så kollade vi upp. Så inte så värst alls. Men jag tänker att det är just Påfågeln så finns det så tydliga symboler. Det finns ju dels den här påfågeln då, som också finns med i titeln på utställningen. Men det finns också den här enorma askhögen. Som är en stenkolsslagghög. Som fortfarande blickar över Nyvång. Och i Elsa Graves verk, så den här slagghögen, den är ju både som en form av allseende karaktär. Som blickar över landskapet. Men den är ju också liksom utslängd i landskapet som en främling. Och det är ganska intressant när man läser detta verk då och tänker på er situation. Och flera, att ni var ju liksom också, ni befann er i oss, ni har inte varit här innan. Är det någonting som ni känner igen eller som ni har funderat kring, den här ensamma slagghögen? Och så tänker jag också, det korrelerar ju också ganska bra med ert arbete. Människans relation till naturen också. Är det någon som har funnits med eller är det också? Ja, det finns ju där. Jag har nog aldrig tänkt mig som högen, mer som påfågeln i påfågeln. Men... Ja, jag hade inte tänkt heller högen som en, men det är som en tanke. Ja. För den kändes så satt då. Monumental där i Åstorp på något sätt. Att den är utslängd absolut, men karaktären, eller i påfågeln kan jag liksom inte heller se, högen skymmer också sikten för dem som står bredvid högen. Mm. Och lite så kändes det att den där högen är ju redan all konst man kan behöva på, alltså den är fantastisk liksom. Mm. Den är... Så var det mycket i Åstorp att man marknadsför sig med Söderåsen och högen, och allt vi kunde se var Söderåsen och högen. För att de är så fina och vackra. Det var som ett påfågel som skrek. Har ni samtalat med fler konstnärer förutom Elsa Grave när ni har funderat och varit här i Åstorp? Jo, men det har vi ju. Kalle Brolin har ju jobbat mycket med det här landskapet och gruvan och sådär. Så han, vi hörde av oss till honom och såg hans arbeten som visades på Lunds konsthall. Mm. Och via honom fick vi kontakt med till exempel Elna Bengtsson, en konstnär som också bor i Kvidinge. Så att han var en av dem vi hörde av oss till som kanske ledde vidare. Och det här att tårtan är hämtad från ett klipp i hans filmer där de
de här olika flötsen i marken och lagren av berg och sten liksom, i genomskärning sätts bredvid en så här prinsessstubbe i genomskärning, som man ser siltlagren där. Och sen så är ju, vad heter han? Yoshio Nakahime. Som också... Titeln på texten jag skrivit heter Alla berg har en ande, som är ett citat från honom. Och det är han och tillsammans med en annan konstnär som utmålade Slagghögen som ett monument. Eller en skulptur i alla fall. Skulptur. En skulptur. Ja. Och att Slagghögens ande och om alla berg har en ande, då har väl Söderåsen också en ande. Och så tänker man att de liksom pratar med varandra eller har olika stämningar. Mm. Och det var en fin ingång till den här platsen Åstorp och få hans liksom blick på det. Och att det har varit andra konstnärer där innan för oss. Så, ja. Ja. Man är en del av en mängd. Jag tänkte på när ni nämner den här tårtan eller jordgubbsstrata eller jordgubbs strata. Precis. Ja, och det är ju det är så spännande också, tänker jag, när ni, men som du nämnde, att det både är så här installation och skulptur och performance, och ni visar ju också korta, vad ska man säga, performancefilmer på Instagram till exempel, där man liksom ser era händer sätta liksom lager för lager, så att ni nämnde ju tidigare att era kroppar och liksom, ni har ju verkligen varit med hela tiden och att ni har varit väldigt, att det har varit en omsorg i det på något sätt. Så jag tycker det är väldigt spännande att se både referensen till Kalle Brolins verk, men också då att det faktiskt blir lager på lager och hur ni med era händer lägger på lager på lager. Jag tycker det känns som att era kroppar finns ju liksom med i utställningen, i rummet också. Att det är verkligen, jag tänker också på så här, vad är en kommun? Men det är ju egentligen så här människor som gör saker på en plats. Eller om man verkligen ska så. Och vad är skillnaden då för en annan plats? Men det är ju någonting som händer där. Som jag tycker att ni verkligen har fått fatt i. Sökandet efter det. Liksom. Ja, vad fint att du säger att det känns som vi är där. För att vi har sett det som... Vi har installerat det liksom också så där att någon har lagt det där. Det är direkt på golvet och vi har hällt det här gipset på golvet för att göra grädden till kroppkakan. Och på stolarna som fungerar som slags... Alltså att ta stolar från kommunens kulturhus istället för podier. Det är också lite mer tillfälligt och flyktigt och en relation till kroppen. Och att någon gång kanske någon sitter på en stol och en annan gång ligger en fågelfot på den. Och att det här kan också röjas undan ganska snabbt och flyga vidare liksom. Mm. Och att vi har lagt av oss våra trattar och bara stigit ut en stund. Ja, men det är verkligen, nu vänder jag mig om och tittar på utställningen då som förr, men det är så, jag tycker det är spännande med era materialval också, att det är på något sätt väldigt nära både liksom någonting man skulle kunna ta i, eller om man märker att ni har gjort det, men också kanske så här, den här figuren av grenar till exempel, att det är väldigt nära naturen men också artificiellt också är, ett skapande som man verkligen ser hända på något sätt, eller så här, det är väldigt flyktigt, man hade kunnat råka stöta till någonting eller, och som ni säger, någonting kanske förändras från gång till en annan. Har ni någon, det känns nästan som att det är någon performativitet i utställningen också. Nu håller jag på att freestyla lite här. Men det känns ju nästan som att ni hade kunnat komma hit och ändra om det lite grann. Eller är det verkligen en satt installation som är, det är så här det ska vara. För besökarna liksom. Eller kan de slå sig ner på en stol och... samtala med fågelfoten.
Eller ska man liksom mer vara... Det är väl bra att du undrar det. Att det är precis just där. Den är satt så som det är nu. Vi har liksom jobbat i rummet och de ligger så som de ska ligga. Men man kan sätta sig ner och man kan också springa in i skelettet utan att allting förstörs. Utan att det är på den där gränsen. Det är väldigt spännande tycker jag just det där. Att ni har fått... Ja, det är något slags spänningsfält som man kommer åt genom det. Att man själv blir lite osäker. Det finns ju någonting där tycker jag. Att hämta. För mig i alla fall när jag ser det. Liksom, att det är verkligen... Men det är som en slags rörelse som fortsätter. Ja, precis. Och fastän ni är nu då på länk i Malmö så känns det ändå som att ni är närvarande. Så det... Kommer ni fortsätta arbeta tillsammans tror ni efter den här utställningen? Har ni liksom hittat ett gemensamt språk som ni vill fortsätta utveckla nu? Eller kommer ni ta liksom en paus från... Det vi har inte pratat om just nu, men jag tror att vi kommer fortsätta jobba på något sätt. Det hade också varit roligt att låta Öland och Åstorp mötas lite på något sätt. Det är ett ganska osannolikt möte, men varför inte? Det låter spännande. Jättespännande. Jag funderar på om det är... Om det är någonting annat som ni vill liksom lägga till eller som inte har, som ni tycker att man borde veta. Jag tänker, är det någonting med i texten Bergan Anders så talar ni genom Lisa Forssell om plats och form. Är det någonting som ni skulle vilja utveckla eller berätta mer om? Det står ju väldigt fint i er text, men det är väldigt intressant med just om man tänker. Och det är ju tillbaka till residencyt, men liksom form och plats och linjer och gränsdragning. Och sen också att man liksom är på en plats och verkar här. Och så kommer man in i den här lilla vita kuben. Och så har de här formerna kommit till. Det är ju väldigt många lager, men jag tänker, har ni någon tanke, någonting ni skulle vilja berätta om angående som knyter an till kanske till hennes text eller som er spin-off på det? Jag vet inte. Det var du som kommer med Lisa Torells text som handlar om alltså, platsbegreppet typ. Alltså, och att hon pratar om hur form och hur plats hela tiden blir till i relation till form. Alltså att de är oskiljaktiga. Och då började jag så tänka på, men då är det väl kommungränsen som gör Åstorp till plats. Liksom den linje som går genom landskapet. Men den var ju också helt osynlig när vi, för den som går på en stig och att men där är också frågan så här, om det var viktigt att vi höll oss innanför kommungränsen och att det är en konstruerad gräns också utifrån liksom det här platsen Söderåsen som liksom flera kommuner delar på och vill också ha ut turistnäringen från liksom, från olika håll men det var hennes sätt att jobba med plats. Hon går väldigt direkt möter plats, kanske genom att göra frottage eller rita upp linjer på gatan och att ta sig an en plats så handgripligen och ställa väldigt, alltså att också bara förstå att det här med plats ställer väldigt mycket frågor. Det kändes skönt att kroka tag i det som hennes konstnärskap är i det här arbetet. Det blev lite mer... För det finns många sätt att prata om plats. Liksom, platsbegreppet i konsthistorien på andra sätt. Men jag tyckte hennes var så... alltså så direkt också hennes... Också det här, jag vet inte om det är vi som har skrivit eller om det står att man blir till i relation som en lilla syster och stora syster. Både Frida och jag är lilla systrar till stora systrar och nu blir vi till i relation till varandra och under en uppväxt som äger rum på en viss plats så formas man ju liksom i relation till sin syster. Och det var någonting som jag tänkte väldigt mycket på den våren, hur jag och min relation till min syster och hur vi har blivit till med varandra och att vi också platser.
Så, så det, jag tror att också att läsa det där om systern i den texten gjorde att det kändes som att det handlar om mig. Och jag kan relatera till det. Det är jättespännande. Det är verkligen... Alltså, tack så jättemycket. Ska vi, har du någonting annat du vill... Nej. Alltså, vi är ju jätteglada för det här samarbetet med er. Och att ni har kommit och tagit er an kommunens gränser. Okay. Eller liksom alla de här godtyckliga gränserna. Och... och också integrerat, gjort tipsrunda och bakat kakor. Och det har varit helt fantastiskt att ha er här i Åstorp. Så hoppas vi verkligen att det kan komma många besökare och se utställningen. Och också spännande att se vad responsen blir från Åstorpsborna som liksom kan kanske relatera till vissa saker på ett annat sätt. För jag tänker det har ju också med tid att göra, alltså i plats och hur lång tid man befinner sig någonstans. Och det finns ju fördelar med att komma in och liksom verkligen försöka titta på det och sen gå. Men också att så här ha en uppväxt på en plats och liksom se den där slagghögen eller gå på Söderåsen och så här, vad gör det med... Ja, eller att Elsa Graves författarskap till exempel är mer närvarande i ens uppväxt eller inte... Ja, det ska bli jättespännande att höra responserna tycker jag från Åstorpsborna också. Och se hur de ser på era verk. Tack ska ni ha. Tack för att ni kom. Och krya på er. Så, eller dig Frida. Ja, du är bara okej. Vi ses och hörs. Det gör vi. Ska vi starta? Stänga av den här.